Ett av de mest klassiska smören jag känner till, det är Café de Paris-smör. Och en grej som är extremt viktig när man gör kryddsmör eller örtsmör som ska ligga direkt på köttbiten, det är att man vispar upp dem ordentligt. Därför att då tillsätter du luft som blir som en smakkatalysator i smöret. Café de Paris-smör är en driljon olika kryddor. En av de viktigare är apelsiner, lite rivet apelsinskal, saft utav apelsinen, dijonsenap, curry, persilja, dragon, färsk körvel, färsk gräslök, paprikapulver, cayennepeppar, tabasco, worcestersås, några sardeller, salt, peppar och vitlök. Nu ska jag vispas jättelänge. Vinge vispar jag alltid med. Den lilla vispen går sönder om man vispar med den och kroken blir ingen luft av. Under tiden ska jag ta och steka en riktigt fin entrecote i smör. Jag hade i lite eau de vie också. Då har vi stekt köttet och vispat smöret. Mycket mer än så här behöver man inte göra. Sådana här ägg kan man ägga upp massvis på bläck, plasta och frysa. Sen tar man ut dem en dag innan bara i kylen och låter dem bli kylskåpskalla. Jättebra att ha missat plats. Glöm inte att kolla in mer om smör på Arlas hemsida.